Men hej och god morgon på er. Herregud. Klockan är 20 över 11. Jag kommer fan inte ihåg när jag vloggade senast. Jag tror att det var när Luna spydde. Det var nog senast. Och då sa jag typ så här: ja, men nu ska jag jobba 2 nätter så vi ses imorgon. Men nu har jag jobbat mina 2 nätter. Jag har inte vloggat någonting. Men nu ska jag lägga mig i solen, för det är 23 grader och klockan är bara liksom, klockan är inte ens 12 än. Så jag har satt på mig min lilla bikini och en kepa, för jag vill inte paja mitt hår. Men jag har då jobbat 2 nätter nu. Och jag jobbar ju bara 2 nätter där, eftersom jag jobbar 50%. Så det är ganska skönt. Jag hade aldrig klarat 4 nätter. Jaha, där. Så tar vi den kollagen drink. Jag ska ha mina hörlurar också, så att jag kan kolla på YouTube eller typ lyssna på podd. Jag vet JLC släppte en ny podd igår. Jag kanske lyssnar på den. Alltså förhoppningsvis somnar inte jag. Jag kom ju hem. Jag gick upp, eller nej, jag har inte gått upp. Jag kom tillbaka till Uppsala från Stockholm vid ja, vad var klockan? 8 någonting. Tog en sån tear till gymmet. Och fan, det godaste, alltså, det var ju strawberry raspberry. Fan, var jag någonstans? Jo. Jag var till gymmet. Ja, så var det. Jag var där i kanske en halvtimme, men jag var ändå där. Vad ska jag in dit och göra? Jag är lite koko just nu eftersom jag inte har sovit på ett tag. Men vi ska... Vatten. Gud, hur jävla borta har man kvar egentligen? I förra natten, förra natten, onsdag natten, den var, alltså natten till torsdag, det var en riktigt bra jobbnatt. Men den här natten som var nu, inte det bästa, om vi ska vara såna. Men man kan inte alltid ha bra jobbnätter, så är det bara. Lite ice baby. Och jag gjorde ett quiz också på när vi hade inga gäster på typ jättelänge i början. Så jag gjorde ett quiz med 9 frågor som jag skickade ut till mina följare på Snapchat. Och alltså, det var så kul att se allas resultat och se vad folk har svarat fel på. Det var skitkul. Oh my gosh, så himla fint. Tar vi hand om disken när vi kommer in. Åh gud, så vackert. Skål. Då går vi ut. Okej, mina planer har ändrats 2000 gånger idag. Nu är klockan är 1:15. Jag var ju ute och sen så gick jag in. Och så la jag mig. Och jag bara, ja men då var väl den här dagen över, kände jag. För att jag har inget att göra. Så jag gick och la mig. Och sen, jag hade legat i kanske 8 minuter. Så ringer Frida. Och vill åka till återbruket. Så let's göra det, känner jag. Det känns roligast just nu. För jag vill inte vara inne idag. Det känns så jäkla tråkigt. Alltså jag har
Jag älskar min outfit idag. Du. Ska vi se om jag kan ha den här utan att se allt för extra ut. Nej, det kunde jag inte. Jag får ta några andra. Ska du gå in? Det är sånt som händer. 50% på husgeråd. Det är kul. Filmade du det? Det är skärt. Ja. Åh gud, vilken fin korg. Jag tror inte. Fuck. Nu måste vi verkligen gå sakta. Jag ser en stol. Du går för fort. Jag ser en stol. Den där. Jag ser den. Det har jag väl inte. Den är 50%. Vad fan ska jag göra någonstans? Det funkar. Gör den verkligen det? Den såg lite ringrostig ut. Men det är inte som de fick av mig. Men de är stadiga nu. Jag tror inte fixa det. Men det ser faktiskt ut som att det står någonting på den här korgen. Det är så intressant. Nej! 100 kronor. Men vadå? Jag tror inte det. Jag tror inte det är så för riktigt. Du kan inte hälla ut dem här. Det kan jag väl. Jag bara lägga. Den där ligger där. Wow. Vad ska man med den här till? Det går inte att göra någonting. Ja, ah, okej. Okay. La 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 la. Oj, det är första gången jag ser det. Jag ska stå catwalk här uppe. Nej, men alltså det här är hon. Du måste ha den typ när ni går promenader. Den är röd. Men jag är allergisk. Men kan du klippa bort den här? Jag måste sätta upp den här på väggen. Ja, men skit. Vad kostar den? Ja, det kanske 10. Det är värt. Jag ska ha den. Gör någonting med den. Jag ska ha den på väggen. Oj, vilka läckra skor. De där röda tänderna. Mm. Kollar du där under de skor? Jag bara, vilka läckra skor. Du bara, vad är det? Vad är det här för skratt? Det är nytt. Ja, de wow. Du behöver inte fejka. Genomskåda mig då. Eller tvärtom med det. Ja. Mm, jag kommer inte använda dem. Sådär alltid. Men kostar de nej 100. Vad trodde du att de kostar? En 10. Det blir kul. Kolla. Läckert. Cowboy. Delta. Jätterörigt. Oj, det var nog mjukt. Nej men. Det där kan man göra något coolt med. Tänk dig en sån pösig klänning. Är det så här bara? Men alltså absolut. Jag håller i den. Ja, det tycker jag. Vad kostar den då? En 20. Mm, det är ändå värt. Det har jag väl. Okej, så du berättar vart vi är någonstans. Vi är på Volandsskolan. Före detta. Vi gick gymnasiet här. Ja, ah, det gör du. Jag tänkte säga, i 3 år. Jag gick ju faktiskt här i 4 år. Jag gick här i 3 år. 3 och ett halvt, ja just det. Det är sant. Men nu har de alltså gjort om, det är ingen skola längre. Där är det någon lärogrej, eller? Vad är då lärogrej? Nej men det är typ såhär ISF eller något sånt där. SFI? Så var det. Jag bara, ISF! Jag, jag kanske behöver gå. Jag tror det var någonting för ensamkommande. För, jag vet inte om det fortfarande är det. Mm. Men jag tror att de säger typ så en del är någonting. En del. Ja, precis. Så vi var då på återbruket som är på baksidan i gamla byggavdelningen. Där mitt ex gick. Och där hade vi matsalen. Och där bakom var dans. Jag gick där en vecka. Och idrotten, ni gick inte på idrotten med någon? Ja, idrotten ja. Jag hade faktiskt body shaping där. Fick VG. Jag fick VG idrott, så jag tror det där är. Ja, jag tror du hade någon överenskommelse med Kina. Nej, nej, alltså jag skrev. Det var inte för det. Du skrev? Det var inte för att lätta. Okej, jag ska erkänna. Det var för... Du håller för ljudet. Det var... Vilken fin sån här skydd du har. Men du har redan sagt det. Va? Ja, när jag träffade Toto det första gången. Då sa du, har du en ny kamera eller ett skydd? Ja. Då sa jag, det är ett skydd. Ja, sa du. Vart är ljudet då? Upp.
uppe ovanför. Okej, i alla fall. Ja, du tänkte att jag ska komma ner. Jag tänkte, med bänken. Men hoppa bara bakåt. Ska jag hoppa bakåt? Ja. Får jag berätta klart min historia? Jag gjorde en jättebra uppgift på idrotten. Och den gjorde att jag fick VG. Min hud har fastnat. Du får inte lämna den. Nej, jag tror fan jag måste göra det. Åh. Aj, den här bänken är säkert kvar sen pappa gick här. Ja. Kanske pappa som har byggt den. Han gör inte så här dåliga grejer. Men han kanske gjorde gymnasiet. Min pappa gick också på Boland. Vilket år? Är han född? 61. Nej, din pappa är född? 63. De kanske gick samtidigt. Nej, min pappa kände inte än. Då gick din pappa ettan. Om de träffades. Jag måste fråga pappa. Ja. Han brukar minnas. Min pappa gick el. Då minns han inte. Han kanske mobbade din pappa. Det kanske han gjorde. Men här gick då jag in i A. A-korridoren. Mm. Jag. Ett av tvåan. Nej, du gick väl in i hörnet? Varför ska du gå in i hörnet för? Ja, för att det korridoren är där. Ja, men mitt skåp var ju där. Bytte du sen? Nej, ja, men först hade jag i korridoren. Ja. Sen fick jag i A-korridoren för det var där alla coola hade. Jag var ingen tönt. Jag hade där, jag var fan inte cool. Jo, men det var för att du hade också alla jävla kvar. Du hade ingenting i G. Nej, jag hade typ så här historia. Jag gick ju, nu dit. Hämta grejer, jag fick gå lite hela vägen till min jävla rekord. Ja, alltså första gången jag var här, då fick jag en karta. Ja. Det var när jag var på dansaudition. Och jag kommer ihåg när jag hade G-korridoren. Man hade matta i de här korridoren. Ja, man hade längst bort. Ja, och då man vågade aldrig gå. Alltså jag och Amanda, vi gick alltid så här, väntade på varandra på morgonen. Vi hade vatten på morgonen. Ja. Och så någon gång hon kom sent. Hon bara, kan inte du gå tillbaka till G-korridoren så du kan gå till mig? För man vågade inte gå igenom kafeterian själv. Nej, men man gjorde inte det, för där satt alla idioter. Så hon satt i G-korridoren hela matlektionen. Nej, men. Hon fick frånvaro. Man, för hon inte vågade gå igenom. Det var fan allvarligt. Ja, men det var ett annat. Sen blev vi coola. Sen kunde man sticka när man gick i trean. Det kunde inte jag, för jag var teater. Ja, jag vet, men jag hade vissa kompisar som var coola. Eller jag blev ju typ kompisar. Jag hade inte det. Så då kunde man ändå ibland. Sen nu i fjärde år, då var ingen annan satt där. Så. Nej. Men gud, här står det fortfarande byggavdelning. Eller byggavd. En gång när jag gick förbi här så var det något som skickade fingret upp mig. Alltså, nyligen? Nej, jag gick i skolan. Så det bara står någon här bara... Nej, men jag gick av bussen. Jag kom ju här. Ja. Och så var de knackade på. Jag bara... Och så bara... Men det där ser jag också... Det var ju baracker här förut. Ja, just det. Då var det någon som pekade fingret åt mig. Säkert samma. En gång ramlade jag utanför matsalen. Nej. Jag hade nya strumpbyxor på mig, så var det halt. Så här. Det är en liten uppför, alltså lite halvt när man går ut där. Åh, fy fan, precis när man gick ut. Ja, och så gick man. Alla halkade där. Ja, så var det någon lektion, eller någon i klassen senare. Typ så här, gick det bra när du halkade? Jag bara, så var nej. Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror de hade det, alltså mitt fjärde år. En bänk som var fjärde. Ja. Men vad heter det? Jo, men alltså den där... Precis utanför. Ah. Där det verkligen bara var så här. Ah. Halk. Det var ju typ, och så hade man inga kläder på sig heller. Nej. Men jag gick och bara åt mat. Nej, precis. Men man var så sårbar. Ja, gud ja. Se, här kommer jag att de filmade den här videon som jag var med i. Vilken? Men, den är läskig. Ja. Är det här? Va? Var den läskig? Vilken då? Du kan gå ner och kolla om du vill. Nej. Är du fegis eller? Nej. Ingen minns en fegis. Det kommer att börja låta nu. Jag ska börja tjuta. Nej! Där kanske ligger de. Nej, det vet man aldrig. Filmen kan bli tjuta, då är faktiskt... De är inte svettiga längre. Nej, men de kanske är blyga. De är blyga, det tror jag inte. Jag kan gå så här. Och det är spindel jag vill inte. Okej, okay, jag trodde det var jag tror att det fick här. Men det är som den här i Spirited Away. Ja. Okej, okay, jag bara, vart är din ryggsäck? Men du lämnar ju den.
Alltså, det är 24 grader i Skuggish. Välkommen till bygg. Tack, ska vi titta in? Jag tänker att det är folk som jobbar här inne. Alltså, gick man hit fick man ju stryk. Om man inte kände någon. Ja, det var alltid där vickarna. Alltså, jag var ihop med en byggare, jag vågade inte gå hit i alla fall. Nej, jag vet kanske inte vad jag gjorde här. Men jag tror att någon i klassen kände någon. Jag tror vilken jag sitter i. Jag har lukat kakel. Kakel. Nu ligger det i kvar som de har. Det är från toaletter där. Gissa på toaletter här, ser du? Det är ett fängelse. Nej, men. Ser du toaletterna? Det är fan en tvättmaskin där borta också. Sorry, de bodde på skolan. Fick aldrig gå hem. Ja, det var därför aldrig såg den på bussen. Ja. Ska du gå vidare? Ska du gå vidare? Gick i, ja men där har man ju varit. Men kakor. En annan gång, jag tror jag. Men vad fan har kakor? Vem vill ens jobba med kakor? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Det är inte kul. Ja. Rent. Vart är smutsigt här? Jag vet inte. Kanske brännbart. Jag kan lägga upp en. Så är den precis. Ja, jag tror att du sa något. Ja. Jag är så törstig. Jag med, det är verkligen så. Oj, vilka stora kråkor. Fy, det där är väl inte kråkor? Det är skator, nej. Skator är vita, tror jag. Skator är lite vita, det är fiskmåsar. Nej, men jag tror svarta och vita. Jag tror den är helt vita. Nej, de har långa hals också. Det är en svan. Ja. Nej, det här. Det där? Mm. De hade väl parkerat, de parkerade väl bolandbilarna, eller? Kanske. Eller så stod de bara här, jag vet inte. Man var ju liksom aldrig här. Nej. Man hade ju inte tillträde. Nej. Det så, ja, men det var ju som när, om någon byggelev eller fordonselev skulle ens sätta sin, sitt finger på teaterdörren. Ja. Larmen skulle gå till poliserna komma. Ja, teaterpoliserna. Vi är utklädda. Ja, en mustasch. Det var ju där de hade skrivit. Ja, men de kollade fram. Det är inte så farligt. Helvete. Alltså, jag kommer inte ens röka mig. Blött. Ja. Vi åker till... Aj! Jag vet inte glassigt. Snyggt, glassigt. En prilla. Lundgrens. Jag kan inte. Vi försökte öppna skräpfacket. Inte ge mig begagnat. Ja. Jag vet inte. Alltså, jag försökte stänga av. Var det stänga av bilen? Nej. Nej. Jag kan inte samla den. Jag vet inte vad det här är. Du bara klickar. Men för att den här så är det så, oh my god. Det där är styrkan på. Mm. Här kan man välja, så här kan man ha. Mm. Och så här kan man ha. Så här. Kan man inte bara ansiktet? Alltså, nu har ju du att det inte går runt i hela bilen. Ja, men det var ju det, så här kan man ha och så här kan man ha. Det var ju på inte runt. Men nu har du runt. Ja, men det var på inte runt. Det måste bara, åh oh, nej. Tre meter på sidan. Vad var vägen? Men hon gick in. Ja. Hon hoppade lite. Ja, vilken tur. Hon är vid soptunnan, Frida. Vilken soptunnan? Hon är vid soptunnan. Ja, men jag bryr mig. Nu kör du på henne. Sluta! Om du väntar på dig. Herregud! De trodde jag faktiskt inte med huvudet. Nu skrattar de åt dig också. Nej. Jo, då skrattar de. Kolla på varandra och bara. Men vad skrev du? Nej, hon fnittrade. Ja, men vet du varför? För att du skrek åt mig, för jag visste inte vad jag skulle göra. Ja, men vet du varför? Nej. För att du nojade så mycket när hon var tre meter åt sidan. Det var omöjligt för dig att backa på henne om inte du hade åkt i sidled. Man vet aldrig. Det här är som ett avsnitt av Kardashian. Jag. Men vi redan pratade om det. Jag vet. Vad säger du på kameran? Du, Chloe. Jag är en jävla blandning av Kim och Courtney. Det är Kims sexkanal. Är det du? Ja. Courtney pratar.
Ja. Det känns som att du skulle vilja åka där. Jag? Ja. Men gud, vad tror du? Jag har fått en tål. Okej. Let's go. Vi är paket. Vad är paket? Från Sportsson. Sportsson. Det är så stressig den reklamen. Jag hatar. Sportsson. Men vänta, ta det fucking lugnt. Jag hörde dig första gången. Ja, verkligen. Jag vill inte skrika. Kolla, den är fucking skit också. Det är skylt. Men jag sa inte att du liksom inte var alltså open for business. Jo. Jo. Man kan ju tro att det är du. Men det här ser ju väldigt sänkt. Ja, men jag sa ju det. Men det kanske är fel då. Jag ser faktiskt stängt. Men varför ska du gå fram och läs? Jag tror som man sänkt faktiskt. Kör inte på den. Åh, oh my god, du ser jättesänkt ut. Ska jag läsa? Var? Oops. Ställ inte gåvor utanför, men det är lugnt, ska inte ge bort. Det är inte öppet på fredag, kan jag inte på tider? Nej. Men det är... Jo, tisdag till fredag. Men på den där, nya. Det står inte på fredag, det står tisdag, torsdag, lördag. Fan, det är som Erikshjälpan. Okej, vad ska de är inte öppet idag. Nej, det är inte fredag. Nej, det är inget kul. Va? Jag säger helping hand, men det är typ inte kul. Vad ska vi göra? Jag vet, jag är törstig. Ja, men ska vi åka till? Det kommer bara vara varmluft, tror jag. Det gör man kallt då? Det där är på kallaste. Eller är det den? Okej, vad ska vi åka? Ja. Jag vet, inte om jag har suttit på ett förstånd. Det blockerar. Det blockerar det? Ja. Alltså det är fortfarande den här koppen här. Ja, det är bestick alltså, gud, vad också. Mm, det Det är som att man tar luften för givet. Ja, verkligen. Och vill du åka till Gränby? Jag tänkte på riktigt precis. Jag bara ska åka till Gränby. För jag, när vi var på TGR sist så hade jag inte så mycket para liksom. Mm. Jag hittade grejer för de har ju jättemycket ren. Mm, jag såg. Jag var faktiskt så här, jag skulle köpa ramar. Ja. Till eller till mormor. Och så såg jag en grej såhär, min mamma 5 kronor vet du, vad det är. Och så frågade jag bara, plocka 10 saker, 50 kronor. Jag bara, såg jag där med såhär massa barn, jag bara, Vad är det? Jag vet inte, jag säger inte hur jag vill. Det är så fullt här på parken. Nej men, när du ser stod där och plockade. Jesus. Så det är skillnad på dig och mig. Satan. Åh, Herren Jesus Kristus. Jag vet inte vad jag gjorde där, men i alla fall. Nej men det var lite konstigt också. Jag tog 10 grejer såhär. Så hon bara, du måste ha en till grej såhär. Och hon bara, det är 10 grejer men du behöver en till grej för att få rabatten såhär. Så jag bara, är det någon sån här hemlig grej? Ja men typ, jag bara, så gick dit, jag stod skitlänge och valde ut grejer liksom. För det var ganska utplockat också, så jag tog typ såhär nästuka, jag bara nästuka. Men det är det, jag bara, det kan vara bra att ha antagligen. Jag kan ta lite tack. Du är så snabb, jag hann inte ens stänga den. Men då ska jag sitta så här. Men jag kan väl åtminstone vänta din gemensam aktivitet. Ja, förlåt, jag kan ta mer. Nej men okej, Gränby. Kör vi. Kör vi Gränby. Grammy-mannen! Oh my god! Och nu är det faktiskt skönt för luften. Ja, vänta bara, det kommer bli varm. Nej, ställ inte ner! Oh my god! Hara jävel! Hela parkeringen är fucking tom! Ja, det är klart han ska stå bredvid. Ja, med stora bjässet i bilen. Ja. Det är min kuk! Jävla idiot! Vad är det här för någonting? Rör fram. Det är paddel. Är det här? Fucking ge paddel. Ja, här också. Jaha. Är det en bil där? Är det där en Porsche? Ja. Eller en kasse? Nej. Nej, det är en Audi. Man ser ju på dem. Ja, de är fett snygga. Nej. Hej. Och de brummade. Brummade också. Jag kan inte! Jag öppnar fönstret.
Ja, det målas i grejkraft eller? Jag vet inte vad det var. Nej, emblemet. Och skylten. Emblemet. Märket. Ja. Nej, men de vissa är svarta. Du måste lära dig brumma sådär. Ja. Ah, barnen! Också såhär 20 meter fram. Men det är bra att du bromssträckan. Ja, den är faktiskt på 30 meter. Vad skriker de om nu? Han är på trottoaren. Jag kör bil med Asse. Eller när han kör bil. Har du kört in i Asse? Nej, när han kör bil, jag sitter bredvid. Alltså varenda grej som händer. Jag kan typ såhär. Han kör helt normalt. Du litar inte på honom. Men då sitter jag där och bara. Vänta! Jag vet inte vad. Hemma igen. Oj, jag är så trött. Hur jävla många timmar har jag varit vaken? 28 timmar. Det är inte så farligt. För jag borde inte vara så här trött. Jag brukar vara vaken i drygt 30 och bara vara så här lite trött. Men jag är ganska trött. Jag har hållit igång hela fucking natten och hela dagen. Så ni såg så hängde jag med Frida på lite äventyr. Och vi var ju då på nya återbruket. Och sen var vi till Gränby centrum. Och hängde där ganska länge. Ja, men ni såg ju, vi åkte på Burger King och... Ja, det var typ det. Nej, men vi sprang in på... Stadsmissionen och TGR, normal. Alltså jag vet inte varför. Men jag har något så här, någon avsky för butiken normal. Jag vet inte varför. Men jag tror att det har att göra med att det känns som att de försöker vara så himla lik TGR. Jag vet inte. Alltså gud vad jag är glansig. Jag är så svettig. Alltså min kamera vill inte ens fokusera på mig. För att jag är så. Ja. Men nu sitter jag här igen med hår i uppsatt. Min topp. Inga byxor. Men det är så himla varmt. Det är 24 grader i skuggan just nu. Och alltså det är så skönt! Oh my god, jag har saknat den här värmen. Och vi kommer säkert bara få behålla den i typ 2 dagar. Så nu måste vi ta vara på den. Men ja. Jag har då... Alltså jag är så trött, jag vet inte. Jag tappar ord. Nu är klockan 8. Och jag har kund imorgon klockan 10. Och sen klockan 1. Och... Jag måste liksom plocka fram och så innan jag ska gå och lägga mig. Jag tänker att jag ska gå och lägga mig åtminstone innan klockan 12. Vi får se hur det går. Men det jag tänkte komma in. Nu har jag suttit här och snackat i 3 minuter om absolut bara nonsens. Men jag tänkte att jag skulle visa vad jag köpte. I vanlig ordning ska jag visa vad jag köpte när jag var och shoppade lite grann. Nu har ni sett lite har ni sett. Men vi kan väl börja med det som på återbruket. Och alltså Frida hittade den här. Det är en Lego ryggsäck. Och nu tar det lugnt för nej, men Luna. Den är röd, jag vet, men den är rosa här och alltså det är ju jag och Luna på bilden. Kolla gumman, det är du och jag. Åh, ja. Vi är lika. Men, så jag tänker typ så här, klippa ut den här och göra något kul med den. Den kostade bara 10 kronor. Alltså det här, jag tror inte, jag måste kolla på kvittot för att det här stämmer typ inte. För att det här ska kosta
typ över nästan 200 ska det kosta. Men allt som allt kostade 36 kronor. De hade så här massa rea och så, men den här kostade i alla fall 10 kronor. Men jag tror den kostade 5. Den här är inte till mig. Det är en kylväska med gamla Pharmacia-loggan. Mamma jobbar på Pharmacia, det heter ju Cytiva nu. Det heter GE Healthcare innan och Emerson Biosciences och så vidare och så vidare. Men från början heter det Pharmacia. Eller från början, jag vet inte. Men ja, det är liksom hennes jag köpte den till mamma helt enkelt. Den kostade också 10, men jag tror den kostar 5 då då. En plåtburk i plåt. En ljusrosa, nu syns ju inte det som vanligt. Kanske kan tända lite. Oj, det vart inte bättre. Men ja, plåtburk, den kostade 5 kronor. Och ja, då är det väl halva priset på det då. Vad nu det är, fan. 2,50 tror jag att det är. Sen köpte jag också byxor. Alltså jag måste prova med på en gång. Det är Cheat Monday byxor. Jag vet inte om jag kan ha dem. De kostade 40 kronor. Men det kan de ju absolut inte ha gjort. Eftersom jag betalade 36 för allting. Hoppas jag får in röven i de här nu. Fan, hon är säkert alltså. Oj, hade jag sönder dem? Nej, men... Nej! Eller jo! Oj, jag kan inte andas. Alltså, de var ju jättefula. Ser ni? Kolla vilken röv man får. Så här platt. Usch, nej. Gud. Ja, tur att de inte var så dyra. Undrar mig kanske shorts av dem. För att de är typ så här lite fladdriga här ner till. Om det är något jag hatar så är det fladderbyxor, alltså jeans, fladderjeans. Det här är också en jättekonstig grej. Det är en jättestor klänypa. Vad fan ska jag med den här till? Den var typ bara söt. 5 kronor kostade den. Eller jag vet inte om den kostade det. Den har ju varit en annan färg tidigare, ser jag. Här emellan ser man att det är lila. Men jag tänker att jag ska göra en liten touch-up på den här och snygga till färgen lite grann. Och även på den här. Den här var ju typ det första jag såg när jag kom in. Kan du gå ur? Så häller vi ut katten. Släpp. Alltså den är ju så jäkla gullig. Rund, korg, stabil. Och den här har ju varit med om en hel del, kan man ju se. Så att, jag tänker att jag ska bara göra en enkel spray. Bara sprayfärga den här. Ja. Oh my god. Alltså det stod, den här låg det ju massa typ så här plånböcker och necessärer och sånt i. Men vi liksom bara plockade ur allting. För det brukar ju stå så här: tillhör återbruket eller tillhör Röda Korset när den inte är till salu. Och här står det då 100 kronor. Jag är inte särskilt bra med matte. Men även om det är 50% så kan allt detta omöjligt bli 36 kronor. Jag måste hämta kvittot alltså, ursäkta mig. Det står kläder, textil 3 gånger och så är det 4. 2 husgeråd. Alltså hon trodde att den här kostade 10 kronor. Och då kostade den 5 eftersom det var halva priset. Oj. Hon har ju inte gjort rätt alltså. Men ja.
Nej men så, och det som jag köpte på Gränby då. Jag handlade på normal, TGR och Gina Tricot. På Gina köpte jag faktiskt, inte till mig, en body till A Baby Sky. Alltså den är så himla gullig. Lite såhär leopard, gött med lite såhär orange, lite mintgrönt. Så söt. Och det var storlek 74, så att snart kan man väl ha den här. Den växer ju så det knarkar liksom. Men det var den jag köpte på Gina. På TGR köpte jag en sån här kabeldöljare. För det är ju en viss liten dam här som tycker om att byta på mina kablar ibland. Så tycker jag, då ska man lägga in den i den här. Och jag tänker att jag ska, givetvis ska jag spraya den här. Ni behöver inte vara oroliga. Den kostade 80. Jag köpte då en till sån här bajspåsehållare. För att jag känner jag mig rätt så kommer den där gå sönder. Och den här kostade 20 eller 10. Jag minns inte. En lång laddare, 3 meters. Min 3 meters håller på, den håller på att typ gå sönder. Så jag, det är bra att ha en backup. Och den här var typ så här aprikos laxrosa. 2 stycken såna tandborstfodral. Nej. Nu är hon busig. Och ja, det var det jag köpte på TGR. Det var inte alls mycket. Jag åkte dit och bara, nu det här och det här ska jag köpa. Och så var det typ såhär, nej. Nej. Men då på normal köpte jag, jag har redan den här Ruby Chocolate Kit Kat. Asnice. Min bästa Oreo Strawberry Cheesecake. Nej, det är min. Och sen Nerds Grape och Strawberry. Så gott. Och sen, herregud, en typ så här glassås, eller en dessertsås står att det är, med Bounty. Alltså jag älskar kokos. Men ja, det var det jag köpte idag. Jag har ju bara handlat typ bara handlat på rea. Alltså när man har varit bakit så här länge, man blir typ full. Alltså man beter sig som att man är berusad. Ja, nej, jag måste faktiskt lägga på, tänkte jag. Vi pratar inte i telefon. Men jag måste börja med det jag ska göra så att jag kan gå och lägga mig någon gång. För jag är så otroligt trött, verkligen. Så vi kanske hörs imorgon. Annars hörs vi på söndag. Då ska jag iväg på äventyr igen. Men hej på er. Herregud, den här dagen är ju snart över. Alltså klockan är ju 7:45. Jag har haft en jättekonstig dag nästan, alltså, eller nästan, jag har haft en konstig dag. För att jag liksom, jag gick upp vid 9. För att jag hade en kund klockan 10. Och ja men så kom Mickan hit och fixade naglarna. Det tog ganska lång tid för att jag jag försökte göra en färgfade med gelé. Jag har bara gjort färg du, det är inte ett lätt ord att säga. Färgfade med lack tidigare. Så jag försökte göra liksom med gelé. Så det tog lite tid för att jag ville ändå vara så noga som möjligt. Men sen när, under tiden hon satt här så kände jag att jag började få så ont i huvudet. Och sen hon hade åkt och jag bara så här städade undan och så vidare och så vidare. Så kände jag bara världens jävla migrän bara puff. Så jag gick och la mig i sängen och så låg jag där och sov i några timmar.
Så jag gick väl upp för kanske 2 timmar sedan. Ja, då klockan är 7:15 då. Så att då gick jag upp och gick ut med Luna. Så vi har precis kommit in. Var ute och gick en sväng. Så nu ska jag förbereda inför imorgon. För imorgon ska jag äntligen åka till The Pink Company. Alltså jag har längtat. Det är då alltså ett rosa brunchställe i Stockholm. Alltså jag är så här. Det bara bubblar i mig för att jag är så jäkla taggad. Men ja, så jag vill ju självklart vara on fleek med outfit, väska, skor, alltså allt. Åh, gud, alltså jag vet inte om jag någonsin har sagt något positivt om Postnord på denna kanal. Men det kommer inte bli positivt nu heller. Jag beställde sån här skräpplockarset från Håll Sverige Rent. För kanske 2 månader sedan. Något sånt. Inte fått någonting. Och jag tänkte så här, ja, fuck it. Jag beställde det liksom så här, det var gratis. Så att jag bara, ja, de har kanske slarvat bort det. Så det är liksom, eftersom det var gratis så gör det ingenting. Jag kan ju faktiskt ta egna handskar och en egen påse och gå och plocka skräp. Men jag känner att jag ville supporta dem på något vis. Liksom så. Hur man nu supportar utan att ge dem pengar. Skitsamma. Men nu har inte jag fått någonting då. Och sen så såg jag nu när jag gick ut och gick med Luna. För jag har en granne, så jag tror den har varit borta. Jag vet inte hur länge. Det är drygt en månad har den inte tömt sin postlåda. Så den är liksom överfull, liksom väller ut grejer. Och jag har liksom sett ett brunt paket bara där. Ett sånt papperspaket. Alltså jättelänge. Och det är typ lite såhär rivmärken i den. För att liksom försökt fått in paketet. Och så tänkte jag så, ja men nu ska jag försöka hjälpa till här lite. Och så såg jag på baksidan att det stod Håll Sverige Rent. Och jag tänkte, jaha, de har fått sitt minsann men inte jag. Och sen var jag så här. Han som kommer att lämna på, alltså från Postnord här, han är fan inte duktig alltså. Jag vet precis vem det är. Men jag ska skriva till honom personligen. Hörru, skärp dig för i helvete. Och jag blir så provocerad. Han går där och lyssnar med sina hörlurar och bara du, och bara langar in grejer skitfort. Men så gör han ju fel hela tiden för att alltså det är jättemånga som har det är liksom det hamnar inte rätt. Så folk lägger alltid ut brev på elementet för att han liksom vägrar läsa och liksom lägga rätt. Så att min summan av kardemumman, det var mitt paket som låg i min grannes brevlåda. För jag liksom försökte vända runt så och vända på det för att kolla på adressraden innan jag liksom drog ut hela paketet, för så kan man inte göra. Ja, då stod det mitt namn där. Så då drog jag ju ut den. Och för min, det är liksom ett skåp så här med brevinkast. Så mitt är liksom här nere och min grannes var här uppe. Hur kan man missa från ena skåpet till det andra? Alltså. Och det var ju liksom så här. Var det? Det här är typ, alltså Postnord måste fan gå i konkurs snart alltså. För att DHL, Schenker, Bring, alltså alla är så mycket bättre än Postnord. Jag förstår inte hur det kan vara så dåligt. Jag vet inte. Det ska stå så jävla svårt ska väl inte vara att läsa på ett namn. Det står ju liksom lägenhetsnummer och allting. Det står på. Jag fattar om våra namn var lika. Men mitt namn är Denise Westman. Och den här var såhär Jay Bryant. Hur är det ens lika? Nu har ju inte jag jobbat på Postnord så jag vet ju inte om det är alltså hur svårt det är att leverera i lägenhets fan. Ah, ja, nu har jag mitt skräpplockarset i alla fall. Så här 2 månader senare. Oj. Men gud, behöver man såna? Men shit.
Jag fick 5 stycken såna pins. Så nu måste jag bestämma outfit inför imorgon.